En förvuxen grabb som aldrig tycks bli vuxen. En zombie som är mycket observant. Ett original som det är mycket knepigt att identifiera och bestämma. En bohemisk borgare eller en borgerlig bohem med många ansikten och flera strängar på sin lyra. Uppvuxen i en teatermiljö som på en gång var högborgerlig och bohemisk, kanske mer det förra än det senare, och där rottingen flitigt kom till användning. Det låter som för 100 år sedan, men det var faktiskt inte mycket mer än drygt 50 år sedan. Ett rötägg i skolan, omöjligt att anpassa till schemats regelmässighet, usla betyg, uppkäftig, beundrad och mobbad. Enveten och med en mycket stark integritet och egen vilja. Bortskämd som ett barn och envis som en åsna. Ett osedvanligt observant och reflekterande barn. Intendent här på konsthallen. Och då sa han kom till ungdomen och satte skräck i borgarna. Det var utställningen Skräck som han satte sin sista potatis och fick lämna intendenturen. Det var ju där som Peter Dahl visade den här sviten Drömmar i soffhörnet med den här målningen, som jag fortfarande tycker är en ganska grym målning, som heter Liberalismens genombrott i societeten. Och han har ju också under senare år, framförallt som bisyssla, om man får uttrycka sig så, varit lärare på Hågeskolan. Och så vitt jag förstår av många en mycket uppskattad sak. I somras så nämnde han för mig att två konstnärer som har betytt väldigt mycket, kanske mest för honom, var Pierre Bonnard och Francis Bacon. Och det är ju på ett sätt två motpoler. Den ena en livsnjutande sensualist och den andra en livsplågad masochist, kanske man kan säga. Och där har vi de två sidorna av honom själv, vällustningen och självplågaren. Och i de här målningarna så tycker jag att han på ett märkligt sätt har lyckats förena njutning och vånda. Men jag klev in i den här konsthallen för halvannan timme sedan, så fick jag en chock och blev häpen och gripen. Thank you.
så att det är en stor dag för dig idag. Jo, det har det visst. Men det är förfärligt mycket snack. Det tar du ljud också. Va? Jo, lite ljud också. Ja.